Jaha, det var ingen CD det där. Ja, det gör jag. Total elevator. Men min timmaskin. Total elevator. Traction. Vart stänger man dörrarna? Där stänger man dörrarna. Ha! No. Simpel rostfritt stål. Ja. Ska vi kolla om det går att göra så samtidigt som jag dörren sig. Japp, det gick inte. Ja. Just nummer what the fuck, nummer H. Det är en react. Total. "13 personer och 1000 kilo. Borde den stå eller? 13 personer och 1000 kilo. Ska ni inte tro det? Den blinkar tills man trycker på något annat. Leker med dörrarna. Det var lite över. Ja. Nu slutar jag leka med dörrarna. Jag har fått lite alla för hjärnan. That's how you see how long the video was. Ska jag ta en tur till? Ja, jag tror vi gör det. Mamma, vad fan? Dålig. Total elevator. Vad fan är det här för hiss? Total elevators. Från, vart är den ifrån? Men vad fan? Traction. Jag trodde det var synd i det, men det var väl total elevators. Can be simple, that's it.